det som har hänt efter pandemin, vi var där, vi ställde upp. Nu är det er tur att ställa upp för oss. Det är faktiskt det. Vi var där. Alltså vi gick till jobbet även om vi var lediga. Det är dags för er att ta ert ansvar, vill jag säga. Och för det andra så vill jag säga att 85% av våra unga upplever att krav och resurser inte hänger ihop på arbetsplatsen. Det är en siffra som är högre än något annat yrke i Sverige. Och det oroar mig att vi har medlemmar idag som är på väg in i ett yrke som är en samhällsbärande funktion som vi har ett löfte till samhället om. Där man säger redan nu att innan jag ens har gått in i yrket så kommer jag inte orka. Och efter 4 år kommer jag inte fundera på om jag ska vara kvar. Så det är dags nu. Det är dags för er att ställa upp för oss.